Här ska du få 4 bra övningar som hjälper dig att läka en muskelbristning på baksida låret. Och de första 2 övningarna du ska kika på är övningar som hjälper dig att skapa en bättre mobilitet i ländrygg och höfter, som är viktigt för funktionen i muskeln. Det är nämligen så att vi har nerver som styr informationen till muskeln, och om nervsystemet fungerar optimalt så fungerar muskeln så bra som möjligt. Första övningen vi ska kolla på heter korsfästad med en twist. Och den hjälper dig att få rörlighet längst ner i ländryggen som styr muskulaturen till baksida lår. Vid ett korsfäst med en twist så lägger du händerna med handflatorna ner mot golvet, gräset. Och lägger upp den andra foten på över knät. Lägger över fotsulan i marken och kikar åt andra hållet. Där håller du en minut. Och så lägger du över foten, andra foten, över knät. Lägger den ner och över med huvudet. En minut på varje sida. Den andra övningen vi ska kika på kallar vi för liggande 90. Och den har du sett tidigare om du har kikat på några av våra videos. För det är en superbra universalövning som hjälper dig att få en bättre funktion i ländryggen. Som gör muskeln bättre. På liggande 90 så lägger du dig upp med fötterna på någonting. En soffa eller en stol eller vad som helst. Så vaderna här och fötterna vilar alltså på någonting. Du ska inte hålla dem i luften. Utan de vilar på någonting. Handflatorna upp mot taket. Händerna 45 grader ner. Och här ligger du och vilar i 5-10 minuter. Vi behöver även en ökad aktivitet i muskeln. Och stärka muskeln. Och det gör vi genom övning nummer 3 och 4. På det här sättet. Vid övningen som kan kallas supine hip extension. Så ligger du på ryggen. Du tar ett gummiband eller ett powerband. Eller gärna ett bälte som du drar runt låren. Här ska du pressa ut. Och då ska det vara så pass stramt att du inte kan göra på det här sättet, utan du ska stanna här så att knäna är en höftbredd. Sen tar du och lyfter höften upp i taket. Då får du en ökad aktivering av skinkor, ländrygg, baksida lår med mera. Så du bara ligger och pressar uppåt och ner igen. Pressar uppåt och ner igen. Sen kan du gå till att du pressar uppåt. Tar excentrisk ner om jag har en sträckning på höger sida. Uppåt. Tar en sida ner. Här gäller det att du har rehabat länge nog så att inte det här skapar en ännu större sträckning. Så se till att du gör de andra övningarna och bilateralt, det vill säga båda höfterna, innan du går på för snabbt och tar en sida. En väldigt simpel och bra övning för att förbättra muskelkvaliteten i själva vaden är tåhävningar. Då står du rätt upp och ner, fötterna in till varandra och så går du på tårna och ner igen. Upp på tårna och ner igen. Sen kan du gärna göra lite olika positioner som Chaplin och inåt med fötterna som en anka. Här kan du gärna göra exempelvis 30, 30, 30 repetitioner, så 90 totalt.